Vi ser börsfall i Asien, ett oljepris som återigen spikar och en försiktig öppning i Stockholm när marknaden försöker förstå hur kriget i Mellanöstern utvecklas. Varmt välkomna till Börsfrukost. Det är måndag den 30 mars. Varmt välkomna in i studion och varmt välkommen till Peter Hedlund. Ja, men tack Nicky, kul att vara här. Kul att ha dig här. Det är ju väldigt mycket som händer både under helgen men också nu. Kriget i Mellanöstern är inne på 5:e veckan. Vi får lite mixade signaler både kring en eskalering men också en möjlig fred. Konkret så det vi kan ta fasta på i alla fall är att börserna i Asien faller. Ja, kraftigt också. Men det är just det här att det är lite propaganda får man ändå tänka här. Att det kommer utspel från Trump, det kommer utspel från Iran. Man gör vissa handlingar som Iran, han följer aluminiumanläggningar nu som var nytt. Och Houthi-rebellerna är kanske det största problemet som händer i helgen, att de kanske ger sig in här nu. Och då kan det ju ställa till det ordentligt på den västra sidan av Saudiarabien, denna pipeline som har avlastat nu igår. Stoppar man den också, då kan ju oljepriset dra iväg rejält. Ja, men, för det är ju det här kritiska sundet, för jag förstår det, Bab el Mandeb, där ungefär 12% av all havsfraktad olja passerar, som nu hotas att stängas av också. Ja, och precis. Och just i och med att de stängde av då, östra delen och Hormuzsundet där, så hade man den här pipelinen som går från öst till väst där man kunde så att säga, dirigera om lite olja. Om det nu så att säga stängs är det problem. Men dessutom, om det nu blir en hotbild mot Röda havet där upp mot Suezkanalen, ja, då har vi liksom pandemieffekter igen, att man inte vågar köra igenom där utan man kör runt Afrika och dyrare fraktpriser. Redan dyra oljepriser blir ännu dyrare fraktpriser och så får vi en ond spiral som vi redan har sett nu med de höga energipriserna, stigande räntor och det är därför börsen är så orolig för man vet inte vart det här kommer ta vägen. Ja, nej, men, och Brent-oljan just nu handlas till $115 fatet. Det är ganska nära liksom, de riktigt höga nivåerna vi hade för ett par dagar sedan. Men hur ska man tänka då? För att vi ser kraftiga börsfall i Asien. Här i Stockholm och i Europa ser det ut att bli betydligt mildare. Hur ska man tänka kring börsen? Hur ska man tänka kring obligationer? Ja, men det är en väldigt svår situation. Men just det här med Asien, att man tänker så här, olja har ett världsmarknadspris som i fredstid och stabila tider under globaliseringen har varit ganska stabilt ändå. Nu är det väldiga skillnader, så att vi hade ju Omanoljan där var över $170, jag tror upp runt Singapore nästan upp i 200. Flygbränsle hade dubblats, alltså bunkerolja. Allting är svårt för det blir bristsituationer och raffinaderierna måste ju ha en viss typ av olja också. Och det här slog då först mot Asien, för det är där den största exporten från Mellanöstern går. Men det börjar komma till Europa också, för priserna, att säga, prisbilden påverkar oss också. Men sen blir det även brist någon gång på om man säger, konstgödsel och alla möjliga sådana här petrokemiska produkter som är biprodukter av framställningen av alla möjliga raffinerade produkter. Så att det är onekligen svåra konsekvenser. Du nämnde obligationer här. Där har ju långräntan gått upp, vilket innebär att obligationerna kommer ner lite. Man får ändå bättre betalt att köpa obligationer nu. Så jag tycker ändå att det inte är helt ointressant om man inte tror på någon typ av riktigt hög inflation. Då måste man köpa inflationsjusterade så kallade tipsobligationer då istället. Men och börserna i Asien, de faller kraftigast och mest, och det är för att de drabbas kanske i första ledet av de här höga oljepriserna. Ser du, för vi har pratat ganska mycket om att den här ursköljningen har vi inte riktigt sett i Europa och på Stockholmsbörsen. Om det här fortsätter så tolkar jag det som att det kan komma någon typ av ursköljning här också. Ja, det tror jag verkligen, för att det är ju, olja är ju, alltså man kan ju tro att vi har kommit ganska långt i Europa i energiomställningen, men olja är fortfarande liksom en insatsvara i princip allt, för det är fortfarande transporter som går på olja. Olja finns idag i plast i nästan allting och gas. Men i Sverige tänker jag inte så mycket på det, att man skulle värma villan med en oljepanna eller gas. Men gas är också en så att säga, komponent som producerar elektronik. Och elen blir dyrare även i Sverige när det blir dyrare på kontinenten som vi har sett, men vi har liksom så här billig el i Sverige. Så att det blir väldigt mycket spridningseffekter och det kommer definitivt att slå här. För lägger vi pengar nu på att
tanka bilen, betala uppvärmningen av husen eller någonting annat då, eller transporter för den delen. Då finns det mindre över till att köpa annat så att sällanköp, man kan inte springa nu och köpa en ny bil till exempel eller för den delen diskmaskiner eller andra dyra sällanköpsvaror. Ja, och det ser inte ut som att man köper aktier brett så här i inledningen på den här korta handelsveckan ska vi säga. Stockholmsbörsens storbolagsindex är ner 0,3% i starten. Vi har ganska klassiskt defensivt i toppen. AstraZeneca, Essity och Evolution är alla upp och i botten så har vi då Saab, ABB, Volvo, storbanker. SCA handlas utan rätt till utdelning idag. Sen så har vi fått ganska mycket riktkursförändringar som jag skulle vilja nämna innan vi går in på dagens kanske största rörelse. Kinnevik backar 2%. Där har SEB sänkt sin rekommendation till behåll. Och Bank of America sänker rekommendationen för Electrolux till underperform från köp. Det är en dubbelsänkning, lite som du är inne på, att man kanske inte vill gå in och köpa sällanköpsvaror nu. Och aktien är ner faktiskt över 5%. Och dessutom hög skuldsättning. Så det är egentligen det sista du ser, att efterfrågan viker och du har en balansräkning som inte tål sämre tider. Det är ju verkligen inte de aktierna man ska köpa nu, om än de faller. Då ska de falla lite rejält för att det ska kompensera för att säga, den negativa utvecklingen. Då finns det bättre alternativ. Och Elekta då, stiger 1,5%. Där har Pareto inlett bevakning med rekommendationen köp. Bedömer där att deras system Evo ger bolaget en mer trovärdig väg att ta marknadsandelar i USA, där marknadspenetrationen är låg. Precis, det har ju gått bra i Europa, ljusnade i Kina. Den här lanseringen i USA är tanken att det ska liksom få fart på den marknaden också. Vår kollega Martin Blomgren satt i köp på Elekta i förra veckan tror jag. Så att vi är positiva till den aktien. Och så Sandvik, där meddelade man ju att man skulle ta en del omstruktureringskostnader i maj för ett år sedan. Nu får vi reda på lite mer av vad det är man tar. Åtgärderna kostar 315 miljoner kronor i första kvartalet får jag till mig här. Vi ser att Sandvik handlas ner lite mer än börsen som har synat ner ungefär 0,5%. Hexatronic också faller närmare 10%. Där har SEB sänkt rekommendationen till behåll från tidigare köp. Och sen då Diamyd Medical måste vi också prata lite om. Där har vi fortfarande inget avslut, men aktien ser ut att falla 90%. Man meddelade ju i fredags en besvikelse för fas 3-studien där man inte såg någon behandlingseffekt för läkemedelskandidaten Retogatenin, och nu på morgonen så säger man att det här är en chock för oss som bolag, säger vd. Ja, men det belyser bara riskerna med de här forskningsbolagen när man satsar allt på ett kort, man har ett så att säga preparat och man utvecklar, och så är det fas 1, 2, 3 och det kan ju fallera i alla delarna så att säga. Om än risken är mindre i fas 3 än där tidigare då, men det är också mer kostsamt att genomföra en fas 3. Så nej, det är tråkigt. Ja, men där går man från ett börsvärde då på drygt 2 miljarder till ett par 100 miljoner, ner nu 88%. Och så skulle jag vilja men då nu ser vi en reaktion här ner ungefär 0,5% för Stockholmsbörsen. Det är lite att man inte liksom ser det så jobbigt som man kanske tänker att det är när man läser nyheterna och det som sker. Ja, det är ingen panik, det är det inte. Och tanken är att man kanske kan se förbi oroligheter nu. För någonstans blir det också, om vi tar oljan till exempel, höga priser, någonstans botemedel mot höga priser också. Alltså det tar ju ner efterfrågan som är såklart negativt, för det kommer ju, i förlängningen blir det en recession egentligen. Men jag tror också att man inte ska vara för orolig för den här, om vi nu pratar högre räntor som Riksbanken och andra pratar om, att det kanske måste höjas på grund av högre oljepris eller energiinflation egentligen. För den är övergående, så blir det snart att vi kommer upp till en ny platå.
Sen blir det snarare en sämre ekonomisk läge och man måste börja sänka en för att stimulera ekonomin. Så jag tror egentligen man kan titta på att köpa sånt som har drabbats nu av högre räntor, för den kommer då att komma ner, skulle Mm. jag säga. Ja, men det är spännande. Och apropå sånt som du tycker att man ska köpa, så skrev ju du om Volati i förra veckan. Har ju handlats ner rejält på börsen efter ett bokslut som var åt det svagare hållet. Vad är det som gör att du tycker att det är ett köpläge här? Ja, egentligen ända sedan pandemin har Volati gått lite klent. Det är ju cykliskt, men jag tycker att de har ändå en beprövad förvärvsmodell. Man gör mycket förvärv. Bland annat har man en etikettrörelse, alltså självhäftande etiketter för industrin, för livsmedelshandeln och så vidare. Ett Etiketter Group där man då gör nya tilläggsförvärv och bygger på den. Som utvecklas bra. Man hittar nya synergier och bygger på så att säga, vinsterna där år efter år. Sen är det industrisegmentet som tar stryk nu och där är det en blandning. Man har ju flera olika bolag, men det är dels till bygg med betong och sten som går klent. Man har också ett bolag som tar hand och sanerar fuktskador och den typen, och där har nu varit 2 torra år. Det har varit klent där också. Så att det är lite olika bitar som så inte riktigt faller på plats här, så marginal halveras egentligen där nu mot vad den tidigare varit. Så tanken är väl att industrisegmentet någonstans kommer komma tillbaka till en historisk lönsamhet. Samtidigt som man nu delar ut Salix Group som ändå har utvecklats väldigt bra för stunden. Mm. Där höjer man till och med marginalmål till 12% från tidigare. Man låg runt 10 nu. Man ska ha en tillväxt på 15% per år. Och här är det sån här teknikhandel eller handelsbolag egentligen. Och de värderas ju ganska högt egentligen. Bergman, Beving, Lagercrantz, de andra serieförvärvarna som har gjort det bra. Så att skulle Salix få en sån varm värdering av börsen, då finns det uppsida bara i den avknoppningen egentligen. Men även utan det spekulativa inslaget tycker jag att har gjort det bra. Man visar på aktieägarvärde, man delade ut Bokusgruppen tidigare. Man visar på bra affärer när man köpte besiktad bilbesiktningsbolag som man sålde 2,5 gånger högre än inköpspriset. Så att, jag tycker ändå det ser bra ut. Man kan dock nämna också att när man delar ut Salix nu så hamnar preferensaktien i ett sämre läge. För ungefär halva vinsten försvinner, så du får bara en halv täckning egentligen mot vad du hade tidigare för att betala de utdelningarna. Så preferensaktien är ingenting jag skulle köpa. Nej, spännande. Men och då för att lite summera mer om det här såklart i Finansmagasinet och på sajt efn.se. Börsen då handlas ner ungefär 0,5%. Väldigt stora, kraftigt fall då i Diamyd som är ner 89%. Sivers stiger 15% så här på morgonen igen. Det har ju blivit Stockholmsbörsens meme-aktie. Hur skulle du vilja summera den här morgonen? Ja, men det, som du säger, man trodde kanske skulle vara lite mer oro. Vi har ju sett större fall tidigare. Nu börjar det bli en eskalering. Men marknaden än så länge verkar väl inte dra den slutsatsen att det blir så illa. Jag noterar också att Kinnevik faller 5% på den här reken. Och alltså Kinnevik, det där är ju verkligen en förtroendekris, för det finns ju, alltså kassan är ju mer än halva börsvärdet, eller ungefär halva börsvärdet nu i alla fall. Så att själva portföljen nu värderas närmare 80% substansrabatt egentligen. Och man kan ju tycka att det är så att säga upplåsta värderingar, men att de ska ner 80% över linjen, det tror jag inte. Så att den tycker jag ändå kanske börjar se intressant ut här. Och Sivers, som du säger, det är ett mysterium i sig att det är så hög omsättning av ett sånt litet bolag. Insiders räcker ut aktier. Ja. Ja, det är spännande. Vi får fortsätta följa det som sker där och på marknaden. Stort tack Peter Hedlund för att du har varit med den här morgonen. Stort tack också som alltid till er tittare. Hoppas ni är med oss vid 11:15. Då är det börslunch precis som vanligt. Hoppas ni har en fin dag.